så. Hur känner du inför din resa? Det känns bra på sätt och vis att komma härifrån. Mm. Det känns som det är jag menad för, att åka iväg. Ja. Men missförstå mig inte, Pontus. Du betyder väldigt mycket för mig. Jag vill att du ska veta att du är en underbar människa och jag är så glad att jag får träffa dig. Titta på mig. Jag säger allsamma faktiskt. Jag vet inte i vilken grad, men vi har ju hjälpt varandra och när du dyker upp i manor och ord och diverse stöder. Mitt år hade inte heller varit detsamma utan dig. Verkligen inte. Jag kommer sakna dig, det måste du veta. Jag kommer verkligen sakna dig. Men jag måste göra det här, jag måste göra det här. För jag känner att jag måste bara ta hand om mig själv. Jag måste hitta lyckan. Det är klart att du ska det. Alla så vill må bra. Och du är inget undantag, pappi. Du är verkligen inget undantag. Vi ska aldrig vara lyckliga någon dag. Om det är idag eller imorgon. Det återstår att se. Jag lovar att skicka vykort så ofta jag kan. Lovar du det? Men å andra sidan, du kommer bli tillbaka ganska snart. Eller? Gör du inte det? Det är det som är grejen. Jag vet inte riktigt när jag kommer komma tillbaka. Pontus, jag... Eller om jag kommer komma tillbaka överhuvudtaget. Nej, fy. Ja. Jag får ta önska dig en trevlig färd söderut. Tack. Just det. Ge mig det.